God morgon. Så jätteirriterande unge. Klockan är 12. Jag vaknade nyss. Mamma har bakat för fullt. Pappa bakar sötkakor och mamma bakar chocolate chip cookies. Det ser inte jättegott ut. Nej, det är en tävling nu. Vilket som är godast. De där ser ju bra ut, men vad är det där? Det där är chocolate chip cookies. Har du bakat dem? Ja. Och pappa bakar sötkakorna. Sen har vi en liten tävling. Okej, så mamma och pappa har alltså en liten tävling om vem som gör bäst. Kakor. Mina kanske inte är snyggast, men kanske är godast. Oh my god, ja, jag ska ta så här. Jag måste ta en dusch. Nej, jag måste ta en dusch. Ge väck från mindset. Manfred, vad Manfred, ja, han är i Värmland. Manfred är i Värmland. Åh, oh, nu är det jätteblött här. Inte nöda gott. Man kan ju inte tacka nej till lite halloumi. Nu har jag sköljt klart den och istället för att man gör så här fyrkanter eller så här som plattor, som skivor, så har jag hackat, ska man hacka dem. För då tröttar man inte på det lika snabbt och vissa som inte gillar halloumi jättemycket tycker det blir ganska tjatigt när det är ganska stora bitar, så därför är man små. Och det blir så jävla gott. Det där när jag hällde i honung, det har Felicia Bergström lärt mig, alltså Felsis. Så cred till henne. Hon sa att det skulle gått, men jag testade för det en gång. Och då märkte jag inte så jättemycket skillnad, men det kanske var för att jag inte tog så mycket honung. Eller jag märkte lite skillnad att det inte var jättesalt, men jag tog lite mer den här gången, ska vi se hur det smakar. Jag lovar att det kommer vara någon av mina vänner som bara, du är inte frisk! Nej, det kanske inte är heller. Alltså det här är seriöst. Jag tror det är 13:e dagen i rad jag äter halloumi. Jag trodde aldrig jag skulle säga, men jag har gett bort halloumi till min syster. Och jag känner att det kanske är lite för mycket halloumi nu i mitt liv. Alltså nej, jag tror bara det är för att jag, alltså till alltså jag skulle kunna äta det på hamburgare typ så här hela mitt liv. Men när man äter det så här rent med ingen sås eller någonting så händer det lätt att man tröttnar. Olika bussar, det går ju bara en buss. Jag pratade en snabbis med Marcel, för han är ju Teneriffa. Och vi pratade bara lite om så här hur resan gick för han dit och bara lite allmänt, för vi har inte pratat på ett tag och jag saknar honom jättemycket. Men i alla fall, en grej jag tänkt på är att alltså jag har satt upp den här på tavlan som jag fick av en som heter Bajdorm. Eller även om jag sa rätt nu. Sen är det två ytterligare teckningar jag ska sätta upp. Och jag tänkte typ så här att alltså jag vill typ sätta upp lite teckningar jag har fått här. Så om ni har några teckningar eller vill rita så kan ni skriva på Instagram direkt. Så kan jag berätta vart ni ska skicka dem. För det vore ascoolt om jag bara satt upp lite teckningar och det skulle vara nice och ha som minne och alltså allmänt fint. Jag har förresten bytt om och ska till stan och möta upp Jakob och Nathalie. För ikväll ska vi hitta på en grej. Och det kommer bli askul. Jag ska till stan nu. Hej då! Hej då! Bye! I alla fall. Ikväll, och jävla snyggt, ikväll ska jag till sommarkrysset. Men gud vad gör jag? Jag har ju inte med mig någonting. Jag har glömt allting. Jag har inte plånbok med mig, inte telefon med mig. What the fuck dude? Jag är hemma igen! Vart är min plånbok bror? Jag tror den är här. Jag har ändå ingenting vettigt så vi ses nere i stan. Jag har mött upp ett helt gäng här. Hela det här crewet har mött upp. Och vi är hemma hos Alex nu. Och jag menar Alex skulle bara lämna någonting. Och vi ska till, vart skulle vi? Till Scandinavian Folkhouse. Ja, för att Jakob skulle kolla på någon kamera. Kväll ska vi till sommarkrysset. Det fan vad smutsig boost har Alex. Åh gud, det var så fantastiskt gott. Han har hittat sin vita hoodie egentligen. Ja. Efter mycket om och men. Eller var det ens du som hittade den? Det finns inget att luta på, vad sa du? Det var väl inte ens du som hittade den? Nej, Alex köpte den åt mig och för jättelångt bort typ. Och så kom han och lämnade den åt mig. Jag kallar mig Bus Express, DHL, allt det där, fraktbolag. Kommer till dig. Okej, okay, efter de här, mina såna här är så dåliga. Så de är så här
man kan knappt ställa den upp utan att den kollapsar. Ska jag testa att lägga in den i frysen för att se om de blir hårdare då. Så stäng in. Nej, vattnet. Oh my god, vad kul. Vattnet där. Det finns här vattenmätare. Ja, just det. Den kommer att frysa. Vad kul. Nu ska jag ta ut min min sån här. Ej, den här har ju fryst. Den har ju fryst. Varför gjorde du det? Åh gud, vad kall och mysig den är. Nej, varför min telefon? Ja, där är en laddning här. Klockan är 28. 15:28. Du chansade inte. Jo, jag chansade. Nej. Jo, jag chansade. Fy fan, du ljuger. Tiden, han chansade. Kalla mig King. Vi är här för att Jakob letar efter en kamera. Hur går det? Vad fan är det? Det går bra. Eller ja, jag tror det. Jag vill ha en kamera. Jag vill ha den här. Den här med det här objektivet. För det där är lågt, så det blir så här blur i bakgrunden. Och det här är ett långt objektiv, men jag tänker att det där kan jag köpa. Jag kan ha ett sånt här objektiv och köpa det till. Så blir det fest. Det är så jävla billigt här, så vi gick hit. Skillnaden. Så 9 kronor, de kan ju inte ens gå plus på det här. Nej men alltså. De kan ju verkligen inte gå plus på det här. Hälsa Mr. Vlogg att du inte är sponsrad. Jag är inte sponsrad. Alltså han gjorde det i mitt öra. Jag ska köpa det här, det här kostar bara 10 kronor. Så det är asnice. Hot crackers. Hej, tjena allihopa. Nu ska jag köpa, ja, hans goda grejer. Jag ska köpa exakt likadan. Och de vill inte hänga med. Hur håller man så här? Så jag ska köpa en, vad är det här för litet gullig stativ? Ja men i alla fall, så jag ska köpa en sån. Så ni vet säkert inte vad det är. Det är sån här, jag vet inte vad det var. Det var goda saker som smakar riskaka typ. Fan vad jobbigt det här var. Men jag vet inte ens vart de var nu. Jag har ingen aning. Jag såg inte ens vart han tog dem. Var kan han ha tagit dem? Och vi väntar på taxin nu också. Så jag vet inte vart han. Men hur skulle jag veta vart han tog dem? Gud, jag skulle tänkt med alltså. Jag får ringa honom. Okej. Okay. Vart är de? Ska tydligen ringa på FaceTime också. Oj. Ja, ej, där är de. Skitsamma, jag hittar dem. Det är spännande. Fan vad kan jag köpa en sån? Där sitter Joel. Det gick skitbra där. Jag sa att du inte skulle. Jag sa till Natalie att du inte skulle hitta dem. Okej, okay, eftersom jag brukar bli åksjuk. Har de varit iväg och köpt så här. Alltså inte bara för att jag brukar bli åksjuk. Åksjuk. Det är också för att this girl is being åksjuk. Så vi ska ta en sån här tablett nu. Ja, jag kan knappt få ett vanligt. Ska man ta den här? Ska jag äta på den? Nej, vi ska vatten. Nej, vi ska få vatten. Vill ni också ha? Men nej, vi ska till. Nej, vi ska ju hem till er. Okej, taxin kom inte så tidigt som planerat. Så vi ska ta hem till Jakob och Nathalie nu. Nu är vi hemma. Och jag ska ha nudlar. För att de har nudlar. Jag tror att det. Ja, vill du ha? Okej, vilka vill du ha nudlar? Det är 5000 spänn, men vilka inte. Se vad gott. Efter att ha blivit tvingad att göra nudlar är jag äntligen klar. För de här jävlarna, alla de här tvingade mig att göra nudlar. Vill du ha mer, tack? Taxin kommer om 3 minuter. Är den här? Oj, oj. Åh, vilken mysig. Jag vill sitta bak. Nej, jag vill sitta. Jag ska sätta mig. Alltså, det vädret är så jävla inte nice. Okej, okay, jag kanske ser ut som ett ägg, men jag fick en sån här regngrej av Jocke. Okej, okay, det börjar om typ, vet du när det börjar? Vi skulle vara innan 15:00. Eller va? Det har redan varit. Då har vi pratat om 19:15, men ni måste gå in och sätta innan tror jag. Okay. Jag ska ju spela in på den. Ja, okej, okay, hallå, ska vi gå in och sätta oss snart? De drog. Vi älskar dig, Joel! Vi har fått våra platser och det är asnice, det är ganska nära. Så nu, det börjar väl om en, när börjar det? Vi börjar om en timme, nej 40 minuter. Så vi ska bara vänta. Nu ska vi se hur man får in. Ja, perfekt. Så det är som att se när ni sitter här. Och går jävlar, det är fan ett like där. Okej, vänta, jag ska sätta den som ett skydd istället. Okej, men jag klappar i händerna. Jag tackar. På första. Nej. Nej.
Om ni nu klappar i händerna genom tv-kamerorna till tittarna där hemma så att de känner att det är här man bara... Jag har inte satt den där gången. Ja, det är du klarar det. Okej, sommarkrysset är klart. Nu ska vi, alltså jag tror vi ska åka lite. Men, ja, vad tycker du? Jag tycker att det är jätteskönt att vara ute därifrån. Det var så jävla mycket reklam! Nu kör vi jetline! Och jag hoppas inte jag blir åksjuk igen! Jag vill inte bli åksjuk! Hallå! Alltså, hörni, det är så jävla läskigt att hålla i kameran! Oh my god! Som ni såg där så höll jag på att spy, ärligt. Oh my god. Alltså jag blev så jävla åksjuk, jag tog ju åksjuktablett men de hjälpte ingenting. Jag åkte den här katapulten och jag åkte den sist när du var här och jag tycker aldrig göra det igen. Alltså, jag tycker aldrig, nej jag tycker sätta mig bredvid. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Puss och kram.